Tja, boys. Tja, man. Vad gör du egentligen? Va? Nej, du gör ju helt fel. När man tankar i traktorn... Lyssna, när man tankar i traktorn så måste man... för den här, kolla. Du ska trycka på den här. Nej, nu, man ska hoppa ner här för att undvika det här. För helvete. Fy fan, vilken dålig gubbe. Den här gubben är ju helt värdelös. Vad gör du för någonting? Jag tränar. Ja, pumpa lite. Nice. Mm. Det är tips. Biceps är ju liksom största muskeln på kroppen och som syns mest, så det är viktigt om du vill ha såna biceps som jag har. Så här. Så det är att du kör jävligt fort och gungar lite med kroppen. Jävlar. Känn. Ta som fan. Pumpa upp som fan. Kom igen. Jaha. Och inga brudar med den här typen av låt. Lyssna, jag har spelat gitarr tillräckligt mycket för att veta hur man får shakes. Så här. Okej. Okay. Den här låten. Nej. Så här dansar man. Kolla, så här gör man.